Vad sa du? Ja, jag kan tända. Offspring? Absolut. Hej och välkomna till Teknikveckan. Idag så tänkte jag att vi skulle bjuda hem en symfoni här i vardagsrummet. Och det handlar ju såklart om IKEA och Sonos nya samarbete Symfonisk. Det är en ny högtalarserie som de två bolagen har gjort tillsammans. Där vi skulle kunna säga att IKEA står för det smarta praktiska med det. Och Sonos står för den härliga tekniken och det sömlösa setupen av att skapa sitt egna multiroom i hemmet. Först ut så har vi en lampa som inte bara är en lampa utan den är ju då även en högtalare. Och designmässigt så påminner den lite om att sätta en lampskärm på en HomePod och förstora upp den en aning. Sen så har den då en bricka i botten som den står på, ett litet fat skulle man kunna säga. Där sköter man play och paus och volym upp och ned. Själva högtalaren är då klädd i ett tyg som på bilderna inte såg askul ut. Men så här i verkligheten måste jag säga att det växer på mig hela tiden och jag börjar verkligen gilla den här högtalaren. Toppen då har vi en liten glaskula som självklart går att skruva av och på för att kunna byta lampa i den. Där kan du, om du vill, göra din redan, ska vi säga smarta, den är inte smart, men din högtalarlampa lite smartare. Då kan du faktiskt sätta i en trådfri eller en Philips Hue eller annan smart lampa och då kunna styra den via röst eller telefon. Google, tänd lamporna. Okej, tänder 9 lampor. Vilket är rätt smidigt. När det kommer till funktioner så skulle jag våga påstå att det är mer eller mindre ingen skillnad alls mot att köpa en av Sonos produkter. Det är samma härliga upplevelse med att kunna koppla ihop flera högtalare. Du kan köpa 2 lampor och koppla ihop dem med en Sonos Beam och ha som bakre. Så att du bygger ett surroundljud av lampor, vilket är rätt ballt. Du kan koppla ihop 2 stycken och köra stereoljud. Och det är mer eller mindre bara ett knapptryck i appen. Ni som är vana vid Sonos kommer känna igen er direkt. Det är bara att lägga till högtalaren i appen och det tar några minuter och sen så är det klart. Så funktionsmässigt så är det väldigt lite som skiljer. Det som egentligen skiljer sig lampan mot en Sonos One, det är att den inte har touchknappar och att den inte har någon mikrofon i sig. Vilket betyder att den inte går att röststyra. Det går att komma runt det genom att placera lampan i en grupp med en annan högtalare som har mikrofon i sig. Så säg att du har en Sonos One, då kan du para ihop den i samma grupp som lampan och då använda röstassistenten. Men som sagt, det är helt meningslöst egentligen. Om det är en nackdel eller inte med att inte inkludera mikrofon, det är nog upp till var och en. Vissa ser det nog som en stor fördel och vissa tycker nog att det är lite tråkigt. Jag är av den sistnämnda. Jag hade gärna sett en mikrofon i den så att jag kunde sätta på timers och styra och ha mig. Men man kan inte få allt, speciellt inte för en prislapp på runt 2000 kronor. Det är väldigt mycket ljud, väldigt mycket funktioner för den här prislappen. Och det är svårt på en video att visa hur bra den låter, men ni som är inne i Sonos-träsket eller har lyssnat på Sonos-högtalare så skulle jag våga påstå att den är väldigt lik en Sonos One. Jag och min fru körde ett litet blindtest i soffan förut där vi då satte på den ena. Vi hade en Sonos One och vi hade lampan. Och vi kunde faktiskt inte urskilja dem. Vi visste inte vilken som var vilken på någon av oss. Så att det är ett bra betyg.
Sonos One är ju lite dyrare än vad lampan är. Ett par hundralappar, och här får du faktiskt en lampa på köpet i samma peng. Så att bra jobbat IKEA Sonos. Det är en riktigt härlig produkt. Jag kan starkt rekommendera den till alla, men den passar nog inte i alla hem. Alla tycker inte att den är snygg, och lite beroende, har man det här klassiska IKEA-hemmet, du har består, du har Billy, du har hela paketet, då kommer den smälta in som, det kommer se fantastiskt ut. Och vill poängtera det igen där, att det är verkligen skillnad på den i verkligheten och på bild. Den växer på mig hela tiden. Jag har den placerad bredvid tvn. Det är jättemysigt att tända den där på kvällarna och även kunna spela musik ur den. Bara gå förbi, trycka på fatet på play och så är det igång. Skitsmidigt. Nästa man till rakning då. Det är den lille, som vi brukar säga. Det är en bokhylle / sängbordshögtalare. Och det går då att köpa fästen till den här för under 100-lappen. Så du kan montera upp den direkt på väggen och ställa någon liten prydnad på. Eller så kan du ha den vid sängen och ställa mobilen på när du laddar och sådär. Och det ska den klara utan problem. Jag blev väldigt förvånad. Ja, jag blev faktiskt förvånad när jag unboxade den här. Den var extremt mycket djupare än vad jag trodde. Jag trodde att högtalaren i sig skulle vara ganska liten. Men nej, och det här är ju då för att IKEA och Sonos faktiskt har tänkt till, och det är nog främst IKEA här skulle jag gissa på, deras praktiska bit, att den ska kunna användas till något mer än att bara lyssna musik på. Och så perfekt så sängbord, har den där. Så att jag förstår varför de gjorde formen som de gjorde. Sen kan jag tycka att den är lite plastig. Den känns, jag hade velat haft lite mindre plast faktiskt. Framsidan har vi ett tyg, jättesnyggt. Vi har testat den svarta högtalaren med ett lite gråsvart tyg. Ser apsnygg ut framifrån tycker jag. Men just den här plastdelen har jag lite svårt för. Men samtidigt så är det här en högtalare som kostar under 1000-lappen och ger då alla funktioner som en Sonos-högtalare har. Precis samma saker som lampan som vi var inne på tidigare där. Du kan multirooma, du kan koppla ihop dem som två bakre högtalare till en Sonos Beam som exempel och få surround. Du kan koppla ihop dem till stereo och du kan koppla ihop dem med alla andra högtalare du har i hemmet då, om det är en Sonos-högtalare. Så ljudet då, det är ändå det viktigaste. Här har vi då en ljudbild som är så här. En högtalare för 1000 kronor. Man får inte jättebra ljud. Och här märks det att Sonos har varit med och lekt. IKEA har ju provat innan med Eneby som kostar en slant också den. Den låter inte lika bra som lampan. Jag skulle säga att den är inte som en halv lampa, men det är bra ljud, men lampan låter bättre. Den är inte lika fyllig i ljudet. Det är inte den här samma fyllighet som du har med basen. Det mullrar på lite i lampan och riktigt samma effekt har du inte i den lilla högtalaren. Den klarar liksom höga volymer och det låter väldigt bra för 1000 kronor. Så om vi då ska försöka knyta ihop den här säcken så är det väl egentligen bara att säga grattis till Sonos och IKEA för ett lyckat samarbete. De har lyckats ta IKEAs design med Sonos komponenter och smarta lösning för multiroom och faktiskt tagit fram 2 stycken riktigt prisvärda produkter som är svåra att inte rekommendera. Det här är nog bara början på fler smarta lösningar från IKEA och Sonos. Jag kan tänka mig att vi kommer se möbler med integrerade högtalare framöver och mycket annat. Men jag tror att de sitter på en riktig kassako och folk kommer att öppna upp ögonen för det här med multiroom och inse att det är väldigt, väldigt trevligt att duscha med lite musik eller bara gå runt i hemmet och höra samma musik överallt.
En annan fin funktion just med det här med multiroom är att, som jag använder väldigt ofta, det är att man kan sätta på barnmusik i barnens rum. Och så kan föräldrarna lyssna på något helt annat i vardagsrummet medan allting sköts via en app. Eller så kan ungarna bara gå fram och trycka på play på högtalaren. Det är extremt smidigt och Ikea och Sonos gjorde rätt som gick in i det här samarbetet tillsammans. Och det ska bli kul att höra om ni håller med mig eller om ni tycker att jag är helt ute och cyklar. Men jag har svårt att tänka mig att ni kommer bli besvikna av Symfonisk. Det var allt jag hade för den här gången. Tack så mycket, så hörs vi igen. Hej! Gud vad mörkt det är inne.